till en ny video. Idag tänkte vi göra en ny månadens trick. Och det kommer bli en blandning av tre olika trick. För att det är väldigt många av er som har önskat att vi ska lära oss vinka. Kan du visa hur man vinkar, Zelda? Ja, så. Och det är väl för att det känns som att Zelda gör det hela tiden. Eller så här, när vi säger hej och hej då och sånt så vinkar vi. Och då är det väl många som har tyckt att det ser lite kul ut. Och vi lär sig hur man gör det. Men problemet är ju att då måste man först, eller i alla fall så som jag lärde in det, så måste hon först kunna både tass och high five. Och sen kommer vinka. Så därför får det bli att vi tar alla dessa tre tricken idag. Så det kommer bli att jag först visar några enkla tips på hur man kan lära in tass. Och sen kommer jag visa lite vidare med high five och efter det så kommer vinka komma. Som vanligt så har jag en klicker och godis. Och om ni undrar vad klickorna är för någonting så kan ni kolla på den videon här uppe som vi har gjort. Där vi berättar vad en klicker är för någonting. Oj, du ser lite tjockt idag. Det finns alltså två, tre olika metoder man kan använda sig av. Och den första är att man har godisen i handen och hoppas på att hunden ska krafsa upp handen. Och varje gång hunden lägger tassen på handen så klickar man och belönar. För att det är det man vill i slutändan. Det ska bli så bra. Och tanken är då att hunden ska göra allt vad den kan för att krafsa upp handen och liksom få ut godiset som är i. Nu slickar hon ju bara, men förhoppningen är att hon ska lägga tassen på för att liksom krafsa. Och så fort hon gör det så kommer vi att klicka. Jag tror inte att Zelda kommer göra det. Så att den här versionen fungerar på henne. För att hon har liksom lärt sig att man får inte ta sig in i stängda händer. Utan det blir lite omvänt lockande. Det är det som vi gör över på. Så den här versionen fungerar inte på Zelda. Men så finns det en metod till. Som egentligen inte heller funkar på henne för att hon har så korta ben. Men jag tänkte visa den ändå. Och det är att jag vill att hon ska lyfta på denna tassen. På den högra. Så då för jag min hand åt vänster. Det funkar inte för hon har för korta ben. Ja, tack. Bra. Och när hon sträcker sig efter den så kommer automatiskt den högra tassen att lyfta på sig. Och då klickar jag och belönar. Och då kommer jag ju automatiskt att få en tassrörelse. Som jag sen gör större och större genom att klicka och belöna. Bra. Och där kommer litet lyft från tassen. Och då belönar vi det genom att först säga att det var rätt med klickan och sen ge henne en godis. Vi testar igen. Vad svårt. Ja! Ni ser att det fungerar. Nu är hon ju väldigt så här lång och liksom konstig i sin kropp. Hela igen. Kom. Sitt. Bra. Men jag testade på min systers labrador och då fungerade det mycket bättre. De har ju lite längre ben. Utan så som jag gjorde med Zelda var faktiskt den märkligaste versionen. Men jag tog en stas och belönade. Ska vi se igen? Gör några gånger till så du förstår. Det här är jättesvåra scenariot. Och när jag har gjort det några gånger och jag kommer där med en tass så kommer hon att lyfta tassen. Men det här får ske många gånger. Bra, vad duktig du är. Bra. Och som ni hör så säger jag inte något kommando till henne. För att som vanligt så kan man ju inte berätta någonting för hunden innan den vet vad den ska göra. Men nu har ni fått lite olika tips på hur man kan lära in tass. Och jag hoppas att det kan hjälpa er. Så nu tänkte jag att vi går vidare till high five. Hur ser high five ut då? Ja! Och när jag då har ett tasskommando på min hund, eller alltså den förstår att jag kommer med min hand, betyder att den ska slicka på henne, att den ska lyfta på sin tass, då kan jag gå vidare till high five. Och det jag gör då är att jag kommer med handen, men tar bort den igen. Så att hunden får komma upp i luften utan att få kontakt med mig. Det är lite konstigt, men vi testar igen. Så det blir ju egentligen att jag kommer att vrida min hand så här efter ett tag. Testa igen. Ja. Och jag tror inte det gör så himla stor skillnad för hunden om den lägger tassen i så eller om den lägger tassen i så. Utan själva rörelsen, att jag kommer med min hand, det är det som vi belönar och det är det som vi vill få till ett större beteende. Ja, och det är egentligen high five. Så svårt var det. Eller hur? Så nu kör vi det som vi egentligen är här för. Ska vi lära oss att vinka? Så. Och det ger lite mer effekt om hunden har längre ben.
Det är roligt att man gör det här med en korgi. För att då kommer den kunna få en rörelse, eller vad ska man säga, kunna få en riktig vinkrörelse. Sällan sätter bara upp benet och så är det lite där så. För att, ja, hon kan ju inte riktigt vinka flera gånger och sådär. Eller så är det jag som har lärt henne lite konstigt, det kan också vara. Man kan inte bara skylla på utseendet, eller hur? Nej. Och där kan du, vad duktig du är! Och det vi gör då för att komma vidare från high five är ju bara att vi låter hunden ha tassen upp i luften lite längre innan den får belöning. Så jag låtsas att jag ska göra high five, fast jag vill att den ska vinka. Så jag kommer här. Bra! Hon försökte göra high five 2 gånger, vilket innebär att man vinkar. Jag kan lägga dem där så du ser dem. Bra, vad duktig du är! Och efter ett tag så kan jag ha handen här borta kanske. Eller nej. Eller? Lite grann. Och sen så har vi då, eller egentligen så var det ju, jag slutade att göra vinkar med Zelda för jag tyckte att det kändes lite så här onödigt. Men sen kom min sambos pappa och började göra det här med henne. Så varje gång Zelda och Magnus som han heter träffas så säger han vinka till henne och så står hon där och vinkar på honom. Och sen så börjar de då kela. Alltså det är deras hälsningsrutin innan de träffar varandra. Så egentligen så får man säga att härifrån där vi är nu, eller där vi är nu i videon om man säger så, till det att hon kan vinka på riktigt, det är han som har gjort det. Men det är bara för att han har gjort det här så himla många gånger. Bra! Så att det har blivit en grej. Jag förresten, jag måste lägga in en video här på dem när hon var liten. Hon måste ställa söta. Eller hur? Du tycker väldigt mycket om Magnus. Mm. I alla fall, när jag då har min hund så att den kan göra så här. Ja. Då väljer jag själv hur jag vill att det här kommandot ska se ut. Jag har ju valt att Zelda både ska kunna om man gör så här. Bra. Och att man kan säga vinka. Kan du vinka? Bra. Och det är ju för att jag har gjort de här lite kombinerade, lite var för sig. Och traggla träna. Eller flera gånger. Och Magnus. Magnus har gjort det jättemycket. Ja. Vinka. Men så ligger det till i alla fall. Jag hoppas att ni har fått lite tips på hur man gör. Och det blir kanske lite kluddigt där när det var 3 olika tricks igen. Men jag tänker ändå att de är rätt så lika. Och man kan ju välja lite hur man vill göra själv. Eller hur? Det kan ju faktiskt vara så att vi snart når 1000 prenumeranter. Och då skulle vi vilja fråga er om ni har några önskemål på liksom, vad för typ av video som vi kan göra då. Om vi kan göra någon rolig challenge kanske, eller någon extra tricksvideo, eller någon kul vlogg när vi hittar på någonting, eller vad som helst egentligen. Kanske förutom den där measurement challenge, för att jag känner att det är inte riktigt kul att mäta sina kroppsdelar. Så om ni har några tips på någon annan rolig video som vi kan göra när vi firar 1000 prenumeranter. Så får ni jättegärna skriva det här nedanför. Och likadant om ni kanske har någon fråga som ni vill ställa. Så får ni jättegärna skriva det här också. Så kanske vi gör någon typ av Q&A eller dagens fråga eller någonting. Något i den stilen. Vi har blivit jätteglada om ni ville kommentera vad ni tycker här nedanför. Eller hur? Så jag vill säga att ni ska kolla in hennes ekorre-video. Kan du sitta som en ekorre? Ja, så. Så att ni lär er det också. Om ni gillar denna videon så får ni jättegärna ge den en tums upp och som sagt kommentera fina grejer här nedanför. Så ses vi snart igen. Ha det så bra. Puss puss. Hejdå!